شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝ ፈሻምሊን ግዝ ፍሪድ ወረሜር ከም ትኩል ጊዜ ንመጸኩም ምስሓውና ሲመጺና ኣለናሎም ድማ ሶሶም ቢኩም ወሪዶ ሰው ቢኩም ሚት ሜር ብሩደ ሳላዲኖ ሰሚዶ ሎም ንካፈሎ ቃል ምርዳእ ፍቅሪ አቦ ዝብል እዩ Och dagens ord som vi kommer kolla är förstå faderns kärlek. Johannes 3:16. Johannes evangeliet kapitel 3 vers 16. أملاق بتحد ود زأمن كل نايزل عالم هيوت ما أنت خركب بر كي تفس نود بجاك سعذب كسعكن دزنا عالم أفكارها. Det står ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. ريخو محوات كريستنا وتصيتنا إجزابي رابو فقرنا فترتي. Ser ni så det kristna livet är resultatet av Guds kärlek. ማለት እግዚአብሔር አምላክ ክሳዕክን ድዝ ስለዘፍቀረና ኢና እዚ ሕጅን ነብሮ ዘለና ናይ ደቂ አምላክ ህይወት ጀሚርና የዘለና Och det är till den här nivå Gud har älskat oss att vi får vandra det här Guds barns livet. በኋላ አዘራርባ ንክርስትና በትክክል ዝርዶን ዝነብሮን መን እንደሕሪልኩምኒ ንፍቅራ አቦ በትክክል ዝተረድአ ሰብ እዩ Så med andra ord, den som lever det kristna livet korrekt och rätt är endast de som har förstått faderns kärlek på rätt sätt. ሓደ ሰብ ኣብ ልቡ ዘለካ ቫልዩ ክብረት ክሳዕ ክንደይ ምዃኑ ኸርኤካ ብኽቡር ህያብ ጌሩ ክገልጸልካ ክእል እዩ Så om en person vill uttrycka sin kärlek den har för dig så det är när den uttrycker och ger det med en stor gåva till dig. ስለዚ እቲ ዝበካ ዘሎ ህያብ ናይ ልቡ ድምፂ እዩ ማለት እዩ Så det presenten personen ger dig det är ljudet från dens hjärta till dig. ስለዚ ክሳዕ ክንዲ እቲ ህያብ ዝሃበካ ክሳዕ ክንዱ ይፈትወካ እዩ Så med det måten personen ger dig den presenten det är med de måten personen älskar dig. አምላኽ ንዓና ክሳዕ ክንዲ ይፍኪሩና Och till vilken nivå har Gud älskat oss? ነቲ ዝሃበና ህያብ ንርአዮ Låt oss kolla den presenten han har gett oss. እቲ ህያብ ህይወት እዩ Och det presenten är hans eget liv. ክሳዕ ነቲ ሓደ ወዱ ዝህብ እግዚአብሔር ኣፍቂሩካ Det så han älskade tills att han utgav sin enfödde son. ስለዚ ካብዚ ተበጊስካ ኣብ ልቢ ኣምላኽ እንታይ ዓይነት ናይ ፍቅሪ ቦታ ከም ዘለካ ትፈልጥ ትኽእል ኢኻ Så om du utgår från det här så kan du se vilken plats du har i Guds hjärta. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ 1 I första Johannesbrevet kapitel 3 vers 1. ረአዩ ውሉድ ኣምላኽ ክንበሃል እቲ ኣቦ ከመይ ዝበለ ፍቅሪ ሃበና ከምኡ እውን ኢና ስለዚ ከዓ ዓለም ንዕኡ ኣይፈለጠቶን እሞ ንዓና ኣይትፈልጠናን እያ ኣምላኽ ርኢኹም ከምቲ ዓለም ንዑ ዘይፈለጠቶ ንዓና ድማ ኣይትፈልጠናን እያ ኢሉ Så det är så här, se vilken kärlek fadern har skänkt oss att vi får kallas Guds barn och det är vi också. Världen känner oss inte därför att den inte har lärt känna honom. ክጅምር ከሎ ግን ረአይ ኢሉ Men när han skulle starta sa han se. ውሉድ ክሳዕ እንበሃል ኣምላኽ ከመይ ዝበለ ፍቅሪ ከም ዝሃበና Vilken kärlek fadern har skänkt oss att vi får kallas Guds barn. ናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ ኣብ ልዕሊኹም ስረአይዎ Så kolla vilken kärlek fadern har över er. ቀፂሉ ግን ከምኡ እውን ኢና ኸ ኢሉ Och sen säger han och vi är också så. ማለት ከምቲ እግዚአብሔር ኣምላኽ ዘፍቀረክስ ከምኡ ኢኺ Så som Gud har älskat dig så är du också. ግን ከምኡ ምዃን ክስረአይ Men för att du ska kunna förstå det, kolla. ፍቅሪ ኣምላኽ ተረዲእዮ Förstå faderns kärlek. ፍቅሪ ኣምላኽ ካብ ገዛ ርእሱ ዝጅምር ፍቅሪ እዩ Guds kärlek är ett kärlek som startar från sig själv. ፍቅሪ ኣምላኽ ዘይለዋወጥ ፍቅሪ እዩ Guds kärlek är en kärlek som inte förändras. ፍቅሪ ኣምላኽ ካብ ኣበሳና ዝሓለፈ ፍቅሪ እዩ Guds kärlek är ett som utgår över allt våra ፍቅሪ överträdelser. ኣምላኽ ዘለዓለማዊ እዩ Guds kärlek är en evig kärlek. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ሮሜ 5 ካብ 6 ክሳብ 8 I Romarbrevet kapitel 5 vers 6 till vers 8. ገና ድኹማት ኮለና ክርስቶስ ብግዚኡ ምእንተ ዓመፅቲ ሞተ ኣብ ክንደ ሓደ ጻድቕ ዝመውት እኳ ዝርከብ ኣይመስለንን እንድዒ ኣብ ክንደ ትጽቡቕ ዝገበረሉ ክመውት ዝደፍር ምናልባሽ ኣይምተሰኣነን ይኸውን ግናኸ ንሕና ገና ሓጥኣን ኮለና ክርስቶስ ኣብ ክንዳና ሞይቲ እሞ ኣምላኽ ተፈቅር ንዓና በዚ የርእይ ኣሎ Det står från vers 6. Medan vi ännu var svaga dog Kristus i ogudaktiga ställe. När tiden var inne knappast ville någon dö för en hederlig människa. Kanske vågar någon dö för den som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. ናይ እግዚአብሔር ፍቅሪ ምስ ግብርኹም ኣይተተሓሕዝዎ Koppla inte Guds kärlek med er gärningar. ጌና ድኹማት ጌና ሓጥኣን ኮለና እግዚአብሔር ዝሓያል ፍቅሩ ብልዕሊና ገሊፅዎ Och det är för att Gud har bevisat sin kärlek till oss medan vi ännu var syndare. ምእማን ጥራሕ ደዋፀኩም Det enda som räcker för er är att tro. ከምቲ ዘፍቀረኩም ከምኡ እመንዎ Så som han älskar er, tro på det. ኣብ ልዕሊኹም ዘሎ ፍቅሪ ተረድእዎ Förstå den kärleken han har över er. ሽዑ ኣብ ህይወት ውፅኢታውያን ክትኮኑ ኢኹም Då kommer ni vara fruktsamma i era liv då. ሻሎም Guds frid. praise God